österrikiska vin smakar ju för övrigt ganska bra en dag som denna. Silver 67, silver 77 och guld 87. Det här är Sveriges VM-stad nummer ett. Och faktum är att just Sverige är det mest framgångsrika laget i vin genom tiderna. Speciellt uppspelen och inspelen, alltså den tid när man... Modin, 1-0 för Sverige! Precis när vi sitter och klankar på deras spel i powerplay så gör Fredrik Modin istället 1-0 för Sverige. Det som vi sa tidigare, vi pratade om att powerplay-spelet är otroligt viktigt i dagens hockey. Vi nämnde också det här med tekningssituationer. Och då har vi ett mål på en tekning. Klockren vunnit en tekning bak till Modin som trycker upp den i första krysset. Härligt! Det är alltid skönt när de bevisar motsatsen när man sitter lite negativ också. Fredrik Modin är alltså 1-0 för Sverige efter 11:41 i den första perioden. Bra, bra. 6 minuter plus en 10 minuter. Här ska Sverige kunna göra mål. Kryck in den då. Ja, då. Det är bra. Det är propellern. Jonas Bergqvist. Ner med pucken till spelarna runt mål istället. Sjödin. Eklund. Där då! Nej, han tar den där delfinen. Och nej, det är mål. Ja, det är 2-2. Bra. Ja, det gör han inte. Han tar den inte alltså. Berka gör sitt andra mål för kvällen. Här kommer då Bergqvist, tvåmålsskytten. Så ligger en italienare inne i sin egen målbur och ställer till det. Och där ja, är det bra mål. Berka. Hans Bergqvist. Tredje. Att han släppte det snabbt. Sjödin ramlar. Ah, bra gjort av Niklas Andersson. Alfredsson, Nylander, Alfredsson! Ja, oh, vad snyggt. Grandissimo! Ja, så storartat blev det nu inte, för Sverige förlorade kvartsfinalen och blev utan medalj för första gången på 90-talet.